Ja, det är bara att presentera sig. Ja, jag heter Uffe Ballaballa och kommer från Västervik. Ja. Har du något artistnamn? Ja, Uffe Ballaballa. Vad tänker du framföra? Jag ska köra en låt som heter Ballaballa, heter han. Ja, det är ju kanon. Den låten känner jag till. Är det hans låt? Nej. Nej, det är en cover. Mm. Kör! My baby, baby, ballaballa. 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 Wow! Ballaballa. Baby, baby, bala, bala. My baby, baby, bala, bala. Det är inte jättesvårt text. Baby, bala, bala. Baby, baby, bala, bala. Wow, bala, bala. Nej, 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 nej. Baby, baby, bala, bala. My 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 baby, baby, bala, bala. Wow! Oh, så det snurrar! Tack så. Det här är ju fantastiskt. Den dansen har jag aldrig sett förut. Vad är det för dans? Har du lärt dig den? Jag har lärt mig den själv, har jag gjort så. Ja, det är fantastiskt. Jag har aldrig sett det förut faktiskt. Nej, det är klart du har. Alltså, din show är ju 100 poäng. Ja, precis. Men sången är fan med minus 100. Ja. Och det är inte bra. Nej, roligt är det, men tyvärr är det talanglöst. Ja. Hej då! Ja, precis.